15 sekunder. Och det är klart för start, lopp 2. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i det andra loppet inifrån ett Killer B, två Attitude Superb i andra spår. Galopp i inledningen 7 FRM. Emot svängen fortsatt körning där framme ett Killer Bee, 2 Attitude Superb, 3 4 Pontiac. Markförlust kort sådan 11 Tom Crow. Ur svängen 1 Killer Bee i täten. Som kommer upp till 500 meter kilometer tiden den är 15,0. För ett Killer Bee som leder utvändigt 2 Attitude Superb. Ser det andra utvändigt nu 9 Matchpoint Pellini. Där på innen som trea nummer 5 Melby Howlett. I tredje utvändigt 10 San Sebastian på innen 8 Illy Billy. Längre ner följer även 11 Tom Crow 6 Digital House galopp för 8 Illy Billy. Strax ut i passeringen 1000 meter, ett Killer Bee i täten kommer till varvet, gör det på en 17,0. Diskvalificerad nummer 8, Illy Billy, Peter Untersteiner. Strax varvet till mål, utvändigt 2 Attitude Superb, andra utvändigt 9 Matchpoint Pellini. Ryggledaren för 4 Pontiac, tredje invändigt 5 Melby Howlett, tredje utvändigt 10 San Sebastian. Där på innen 6 Digital House, i andra spår 11 Tom Crow. Vi ska strax ut på den sista bortre långsidan. Joakim Lögren anför tillsammans med egen tränare ett Killer Bee. 2 Attitude Superb utvändigt, ryggledaren 4 Pontiac. 1500 meter kilometer den 17,5 för ett Killer Bee som leder. Via tredje spår nu nummer 10 San Sebastian galoppien för 11 Tom Crow. In i slutsvängen nummer 1 Killer Bee leder. 1 Killer Bee andra 4 Pontiac fortsatt i tredje nummer 10 San Sebastian. Därmed är nästan även längre ner nummer 9 Matchpoint Pellini. Men bra fart på ledande 1 Killer Bee som strax kommer in för upplopp. Fortsatt andra nummer 4 Pontiac i tredje på 10 San Sebastian. Inför upploppet. Killer Bee i täten. Ett Killer Bee före nummer 4 Pontiac, 2 Attitude Superb. Mindre än 100 meter kvar till mål så kommer vi att få seger för ett Killer Bee.
resultat ifrån lopp 2. Här segrar 1 Killer B och Joakim Lövgren. 2 nummer 4 Pontiac André Eklund, 3 9 Matchpoint Pellini, Thomas Urberg. Ordning för alltså lopp 2, 1 4 9. Gratulerar. Tack så mycket. Du kommunicerar med hästen väldigt mycket sista 100 meterna fast det inte var någon i närheten. Varför gjorde du det? Jo, men i den här delen av karriären så är det ju mycket inskolning också. Att vi springer fram till linjen oavsett hur det ser ut bakom oss. Det blir lätt en ful ovana och slappna av. Så att det vill jag gärna testa. Har jag väl skickat iväg signalen, nu kör vi. Då springer vi tills det är färdigt. Vet den häst vart linjen är? Nej, det gör den ju inte. Utan det är mera signalerna från mig eller då att de är utmanade av andra hästar naturligtvis. Så att det är ju helt klart att skulle hästarna själva få bestämma så skulle vi ju kanske sakta ner på farten både här och där i loppen. Jag ser en brun häst. Vad ser du när du ser din häst? Jag ser en häst med lite klass och lite utstrålning och han har alltid haft lätt för sig. Han gör allting rätt också. Vissa hästar har ju en fantastisk tendens att strula till det för sig. Medan Killer B, det enda han är dålig på, det är att dra bra startspår. Det här var första gången jag körde honom från ett vettigt spår tror jag. Så att jag var sugen idag att kunna utnyttja det och få ge honom ett snällt lopp i ledningen för en gångs skull. Det känns som att den här segern värmde lite. Ja, det gjorde den. Det är nog en av de hästarna i mitt stall som har tjänat alldeles för lite i förhållande till vad jag trott om honom. Så att, det han gjorde idag, det var ingen överraskning utan det var ju liksom, så där skulle det se ut. Och jag tror att vi får ha roligt med honom framöver. Stort grattis. Tack.